Hej och välkomna till XYZ-skolan på webben. Ni hittar fler lektioner på vår webbsida www.matematikboken.xyz.se. Den här lektionen heter 2.1, jämföra och räkna med bråk. Och om ni tittar på den övre delen av sidan så ser ni en figur som visar en hel plus en hel plus en hel plus en fjärdedel. Och om du adderar ihop det här då så kommer du få 3 hela och en fjärdedel. Det här kallas för att man har skrivit talet i blandad form. Blandad form. Och varför kallas det för blandad form? Jo, för att det där är ju heltal. Och det där är ju bråktal. Och då säger man att man har skrivit det i blandad form. Men om man delar in de här hela i fjärdedelar så kommer den första hela här att bli 4 fjärdedelar plus 4 fjärdedelar. Och sen den sista hela delar vi också in i fjärdedelar och får då 4 fjärdedelar. Och sen hade vi en fjärdedel på slutet där. Och adderar vi ihop alla de här fjärdedelarna så kommer vi få 13 stycken fjärdedelar. Och när man skriver talet på det här sättet så kallas det för bråkform. Och som ni ser då så finns det ett samband mellan blandad form och bråkform. 13 fjärdedelar och 3 hela och en fjärdedel är ju lika mycket. De här två talen är ju lika stora. Jämföra tal. Om du vill ta reda på vilket tal som är störst av till exempel 3 fjärdedelar och 4 femtedelar kan du använda dig av olika metoder. Och jag ska nu visa två metoder. Den första, där gör man om till samma nämnare. Och då brukar man välja den minsta gemensamma nämnaren som förkortas MGN. Och det betyder alltså minsta gemensamma nämnaren. MGN. Och vi hade bråken 3 fjärdedelar och sen hade vi 4 femtedelar. Tre fjärdedelar och 4 femtedelar. Nu ska vi nämligen förlänga de här bråken så att de får minsta gemensamma nämnare. Att de får samma nämnare helt enkelt. Och i det övre, jag tror att vi väljer att göra om till 20-delar. Därför att om vi multiplicerar den övre nämnaren med 5 så får vi 20-delar. Men då måste vi också multiplicera täljaren med 5. Då har vi förlängt bråket med 5 och då kommer vi få 15 20-delar. Och det undre bråket då, där kan man förlänga med 4. Därför att om du multiplicerar nämnaren med 4 så kommer du också få 20-delar. Men då måste du även multiplicera då täljaren med 4. Då har du fått 16 20-delar. Och då är det enkelt att se. 16 20-delar är ju mer än 15 20-delar. Alltså måste 4 femtedelar vara det största talet. Men det finns en annan variant än att göra om den till minsta gemensamma nämnare. Det är att helt enkelt göra om det till decimalform. Vi har 3 fjärdedelar och vi har 4 femtedelar. Då har jag tjatat tidigare om att det finns vissa bråk som man ska kunna utantill vad de blir i decimalform. Och det här är ett sånt bråk. Jag tycker man ska veta att en fjärdedel är 0,25. Det har man otroligt stor nytta av och det här är ett sånt exempel när man har nytta av det. Om en fjärdedel är 0,25 så måste 3 fjärdedelar vara 3 gånger så mycket. Det vill säga 0,75. Detsamma i det här undre bråket, 4 femtedelar. Därför att om du kan utan till att en femtedel är 0,2 eller 0,20 som jag väljer att skriva i det här fallet. Det är ju lika mycket. Du kan lägga på nollor efter det utan att det påverkar värdet. Om en femtedel är 0,20 så måste 4 femtedelar vara 4 gånger så mycket. Det vill säga 0,8 eller 0,80. Och nu blir det enkelt att se då att 0,80 är ju mer än 0,75. Alltså är 4 femtedelar det största talet.
Okej, vi hade alltså två olika metoder. I den första metoden så gör man om till samma nämnare, minsta gemensamma nämnaren. Och i den andra metoden så gör man om till decimalform innan man räknar eller jämför. Nu ska vi kolla på ett exempel. Vilket tal är störst? 2/3 eller 5/7? 2/3 är ju 0,67 ungefär i decimalform. Men 5/7, vad blir det i decimalform? Det var inte lika enkelt. Så i det här fallet tror jag vi väljer att göra om till minsta gemensamma nämnaren. MGN. Skriver vi upp de här två talen, 2/3 och 5/7. Och minsta gemensamma nämnaren i det här fallet, 7 gånger 3 är 21. Och något mindre än så tror jag inte vi kan hitta. 2/3 och vi har 5/7 där. Och om vi nu ska göra om det här till 21 delar, så måste vi alltså förlänga med 7 i det övre bråket. Och när vi förlänger med 7 så multiplicerar vi täljaren och nämnaren med samma tal. Då kommer vi få 14 21 delar. Och i det undre bråket så får vi då förlänga med 3. Det vill säga multiplicera täljare och nämnare med 3. Och då kommer vi få 15 21 delar. Och nu ser vi enkelt vilket tal som är störst. Därför 15 21 delar är ju mer än 14 21 delar. Alltså är 5/7 det största talet. Då skriver vi det i svaret. 5/7 är störst. Då har vi ett exempel till, och det är det här. Ska vi beräkna 3/10 plus 3/4? 3/10 plus 3/4. 3/10 är ju 0,3. För första positionen efter decimaltecknet är ju tiondelar. Och 3 stycken, då får vi skriva 0,3. Eller så kan man ju tänka så här. Om man vet att 1/10 är 0,1, så måste ju 3/10 vara 3 gånger så mycket. Det vill säga 0,3. 3/4 då? Ja, som vi sa i tidigare exemplet då, man kan utan till att 1/4 är 0,25. Så måste ju 3/4 vara 0,75. Så det här blir 0,75. Och adderar ihop de här två termerna så får du 1,05. B. Där har vi 3,7 som står i decimalform. Och sen så har du 2/2 och 1/4. Och då sa vi att 1/4 är 0,25. Kan man det utan till så är det enkelt att se att det här är 2,25 i decimalform. Och sen utför vi subtraktionen och då får vi 1,45. Så där. Återstår det bara att skriva ett svar. A blir 1,05 och B blir 1,45. Så, det var allt för den här gången, men titta gärna in på vår webbsida www.matematikboken.xyz.se. Där hittar du fler filmer. Hej då!